Zombie Apocalypse. Var vi här igen. Förra videon var jag ofantligt uppskattad. Enormt uppskattad. Jag ser hur ni bara regnat in med bara så mycket tummar upp alltså. Fast ni har tagit tummar upp på andra hållet. Men jag vet att ni menar tummar upp. Det är bara att vissa av er liksom så. Ni har inte så starka händer så tummen går ner. Så därför är det stampevinnaren Tesla del 2. Frågetecken. Men kul, ni som nappade tyckte det var roligt. Och ni andra, ni get a nothing. Så då kör vi. Så kör vi så som en riktig sån TV4 style. Och nu har ju kameraman allt. För sen jag har vunnit alla de andra Teslorna jag har sålt, så har jag anställt folk som filmar när jag håller på att skrapa. Jag är världskänd på att skrapa Tesla-låter. Ja. Och den här skraparen har jag fått inskickad från Inga-Britt Gunnmaj från Trelleborg, som hon har gjort den här själv. Det står inte IKEA där. Så att den har hon gjort till mig när jag vann min 27:e Tesla, så gjorde hon den som en gåva. Så där vann jag en Tesla. Alltså, de här vinstlotterna är grymma. Och nu vann jag 500 kronor också. Så än så länge har jag vunnit en Tesla, en 500-lapp, en 100 000 och 160 kronor. Det är alltid sådana problem när jag ska lösa in dem, men jag brukar visa en gun och då brukar jag få pengarna liksom. Så att det är mer bara att de blir så redan när de ser att det är så mycket pengar jag ska ha. Sen är det så mycket pengar jag redan har vunnit. Abo mannen. Oj. Alltså blir det att jag vinner så många Tesla, så kanske jag kommer att låta ut den till alla som följer mina videos. Det är möjligt alltså. Och vad händer här? Är ni beredda? Ja, nej, det blev bara en Tesla på den här låten. Det blev bara en Tesla, så jag kan tyvärr inte låta ut den, men... Så alltså tumme upp. Så om ni då inte får, vi kan ta en annan handen, så kan ni hjälpa den upp så. Bra va? Hej.